välkomna tillbaka till en ny video. Idag så står jag här med Pontus Sörstrand som har en Volvo 740. Eller vad räknas det som? Ja. Nu för tiden. En del av den i alla fall. Det är lite vässat. Har jag hört. Lite annan maskin och lite andningshjälp. Men han ökar och liksom spinner löst på tvåa på tört eller? Ja, tvåa tört. Trea tört. Ja. Fyra tört. Femma tört. Kanske. Femma tört. Ja. Okej, ja det är spännande. Han ska bli med på en åktur här snart, så får vi se om den är klös i bilen. Mm. Vi får prova. Vi får se. Idén liksom och trimma en 740 så här och byta motor och... Nej, men det var alltid varit motorintresserad. Jag har haft kompisar som har trimmat och gjort häftiga grejer och då ville jag också göra det. Ja. Var lite som alla andra. Ja. Och men det är modernt nu att hålla på och byta och sätta i BMW motor i liksom 740 bilar och så här. Ja, det är verkar det som stabila grejer. Ja. Så mycket bang for the buck. Ja. Men berätta lite vad du har gjort med bilen. Nej, köpte bilen, gjorde den helt i ordning, registreringsbesiktad med BMW-motor, byggde en motor bredvid med avsevärt högre effekt, ja. Överladdning, turbo. Ja, du byggde en bredvid och sen skiftade du? Ja, okay. Byggde en liksom ifrån grunden. Ja. Men hur fan funkar det? Är det liksom, finns det motorfästen? Som man sätter på gamla motorfästena som sen... Nej, det finns idag, det är ju firmor som har tagit fram. Jag har ASS-fästen. Okay. Det är växellådspark, avsett för BMW 6-växlad låda. Motorfästen, det är bolt-on. Ah, okay. Bara skruva i. Ja, ah, smidigt. Det är det. Men det är mycket som inte är bolt-on också såklart. Ah, okay. Men jag tänker, varför det har blivit så jävla populärt? För förr så skulle folk sätta i T5-er och sådär i 740. Och liksom, ja. Då fick ju bygga om en massa. Och, men det håller ju inte. Nej, och så halva effekten. Ja, precis. Det är ju det. Ja. Hur många häst har du i bilen? Ja, det ska ju vara lite drygt fyrsiffrigt. Då alltså, bänkan. Tusen häst. Ja, det är helt sjukt. Tusen häst. För att den är 1000 häst i en Volvo. Det är helt sjukt, en gammal Volvo 740. Mm. Men vad har du gjort med den då? Ja, det är en BMW M50 som man bygger på. Ja. Storblock. M50 Vanos topplock. Innan mätet är allt är bytt. Ja. Det är ju ventiler, fjädrar, korvar, stakar, borrad. Han är på 2,9 liter ungefär. Så det är ju max ECU-insprutning, stora spridare, riktiga pumpar, ledningar, aluminiumkylare, intercooler. Ja, du visade kablarna till bränslepumparna. Det var som har varit ett slutsteg annars. Ja, det är ju sådana grejer. Helt sinnssjukt. Men så du har inte snåla in på någonting? Nej, med hjälp av PPF och Avesta har jag ju byggt det här. Ja. Fått goda råd och fått det att lira. Ja. Kört och det... Ja, ni får ju åka med sen. Ja, vi ska åka med lite. Liksom, det är nog mer än motorn du har gjort liksom, på bilen. Det är ju bakaxel, torsendiff, andra drivaxlar, MKM bakvagnsbrygga, det är andra bussningar, BMW 530 sexväxlad låda, ja. Riktig koppling såklart. Ja. Så är det ju andra, det är ju Bilstein dämpare och fjädrar, ja. Styrvinkelkit. Ja. Men du tänker att den ska se ut, det ska vara lite sleeper. Ja, den ser ut som... Ja, precis. Nej, alltså, nu var inte ni här, men när han kom in här förut så jag stod och höll på med någonting så hörde jag wow! Jag bara, vad fan är det så låter? Var det ett jaktflygplan eller var det Pontus som är på väg? Och sen så ser bilen kommer och så bara, nej, den där kan det inte ha varit. Och sen så när han kommer närmare, man hör liksom vilket jävla spis det sitter i. Det är liksom svårt att köra lugnt och svårt att få det att inte döna. Nej, så är det. Ja. Ja, men vi ger oss ut och åker lite då. Får vi se vad han går för. Yes. Yeah.
vill följa Pontus så heter han Pontus_Sor. Ja, stämmer. Ja, jag lägger in en liten grej här så ni ser också. Kan ni gå in och kolla. Du är intresserad av motorsport och motorer överlag. Yes. Jag kommer ihåg, eller det kanske också är så här minne som jag har lagt ihop själv, men du gick ju fordon eller hur? Ja, och vann, var inte du med om Meka och liksom var så här, var med i någon tävling där? Ja, jag fick ju någon första pris och ja, du har gjort det. Ja, och sen är jag utbildad tävlingsmekaniker och ja, just det. Ja, ni hör. Han vet vad han snackar om. Ja. Ja, men gå in och följ han där. Om ni vill se lite så får du vara lite uppdatera lite nu då. Yes, du är lite influencer. Ja. Nej, men du kan lägga upp grejer på bilar. Han har ju även banracingbil och yes, antagligen, ja, det har antagligen massor med fräna grejer. Trimmar och moped. Ja, det är klart. Finns. Ja. Ja, nu åker vi ut och åker lite med 740. Vilken sjuk jävla biljävel. Alltså det här var det sjukaste jag någonsin har varit med om i hela mitt liv. Det bara spolar liksom. 1, 2, 3, 4, 5. Alltså inga problem att köra i den där bilen. Helt sinnessjukt. Nu börjar det dra ihop sig. 8 augusti på Tierp Arena är det YouTube-racet. Nu kan du gå in och köpa livestream. Den kostar 50 kronor. Tryck på länken högst upp i beskrivningen så kommer du till livestreamen. Här följer en liten lista på vilka som är med. Så klicka på länken högst upp i beskrivningen, köp liven så ses vi den 8 augusti.